Jag har sprungit hela mitt liv, varit naprapat i nästan 20 år. Jag har själv sprungit på elitnivå och idag springer jag lite mer tävlingar med trail och ultralopp. Upplägget på löpkonsultationen är i stora drag att vi ses, pratar igenom bakgrund och målsättning, sticker ut och springer och tittar på löpsteget, hur det ser ut idag. Jag går igenom rörlighetsövningar och löpteknikövningar. Ja, men jag tycker det är väldigt roligt och inspirerande att hjälpa andra människor att vilja springa mer och kunna springa bättre. Så springer vi tillbaka till kliniken och avslutar med genomgång av klassisk stretching.